allesammans och välkomna till mataffären. Det här är liksom som del två utav den här videon som jag gjorde för väldigt länge sedan som jag döpte till. Va? Är det veganskt? Jag har helt enkelt tänkt att jag ska visa er produkter som man kanske inte tror är veganska men som är veganska. Så de marknadsförs liksom inte som vegansk mat. Så jag kommer inte visa er så här anammas formbara färs för att de marknadsför sig som veganska. Utan jag kommer visa sånt som är lite så här sneaky vegan. Och vad är då veganskt? Jo, allting som inte kommer från djur. Alltså det får inte vara kött, det får inte vara ägg, det får inte vara mjölk, det får inte vara något som heter E120 för det är krossade löst. Alltså inte gelatin, inga ingredienser i produkten får komma från djurriket. Och ska vi kanske göra en separat video där vi pratar om sånt här. I den här videon pratar vi bara mat. Och den första avdelningen som vi kommer fram till är den här. Där det finns massa sån här måltidsersättning och lite proteinbars och sånt där. Och det här är jag jättedålig på. Men jag ser några grejer som jag vet är veganska. Till exempel de här, det är ni som har lärt mig. Det är proteinbars från ett märke som heter Paleo. Så här står det, vegan protein. Finns i 3 stycken olika smaker. Och här uppe finns, det är veganska ostbågar. Med extra protein i. Åh, oh, jäklar, 42% mer. Herregud. Det här kan vi ta och reda ut en gång för alla. Red Bull innehåller inte tjurpiss. Red Bull är veganskt. Red Bull innehåller någonting som heter taurin som från första början hittades i någon tjur eller vad det nu var. Men taurin i Red Bull nu för tiden kommer inte från tjurar. Så, Red Bull är veganskt. Man kanske tror att alla såna här chokladkrämer och sånt där är veganska, men det är de inte. Men den här är den från Kung Markatta. Och den är jättegod att doppa jordgubbar och sånt i. Jordnötssmör. Jag har aldrig stött på ett jordnötssmör som inte är veganskt. Jag har hört att det finns sylt som inte är vegansk för att det har någonstans har jag läst att det finns sylt som innehåller gelatin och det finns sylt som innehåller E120 och lite sånt där. Men jag har aldrig stött på icke-vegansk sylt, så de flesta sylterna i sylthyllan är veganska skulle jag säga. De här är veganska, de här är veganska, och de här är veganska, de här är veganska. Ska vi se de här? De här är veganska. Mycket sånt här för bebisar som är veganskt. När det kommer till majs och riskakor så kan man typ räkna ut vilka som är veganska. En sån här chia, frön och havssalt, ja men den är vegansk. Men däremot såna som är med smak utav gräddfil, de innehåller såna här skummjölkspulver och sånt där. Den här också gräddfil och den här med pizza, den innehåller någon slags ostpulver. Men några som man kanske inte tror är veganska men som är det, det är de här från Friggs. De har massa choklad och såna här goda grejer men de är veganska. Och jag vet att jag visade dem i min förra video men jag visar dem igen. Ja, de här har jag letat efter på flera butiker, jag har inte hittat dem. Friggs majskakor med popcorn smak. Hur gott? Vegansk, vegansk. Oh, här har vi en vegansk nyhet från Singoalla. Vegansk, vegansk, vegansk. Vegansk. De här bokstavskexen från Brago är veganska. Veganska. Alltså, förstår ni vad gott? Veganskt. Veganska. Veganskt. Och den, och den, och den, och den, och den. Alltså det finns jättemycket veganska kakor. Det känns som att ingen kaktillverkare använder riktigt smör längre. Utan alla använder bara vegetabiliskt fett. Margarin och sånt där. De här är veganska. Jag har ju tidigare berättat att Delicato-bollar är veganska, men det är alltså också Icas egna chokladbollar och de är ju billigare. De kostar 13,95. Och då skulle man ju kunna tro att de här Arrax-bollarna är veganska, men nej! De här är penslade med bivax. Apelsiner är veganska. Här har vi färskpasta och färskpasta är typ aldrig vegansk, det innehåller ju jämnt ägg. Men det ska finnas någon som är vegansk utav de här har jag för mig. Jag hittar inte de veganska, men jag kan lägga in bild på de här. Åh, här har vi det här som jag inte kan uttala. Gnocchi. Den är vegansk, den är jättegod. Icas ekologiska färska, ja det här jäkla ordet,
gnocchi är också vegansk. Den här och de här två såserna. De här ser jag så mycket fram emot att testa. Rostad lök mayo och sriracha mayo. Hur gott! Den här är vegansk och den här från Texas Longhorn. Mums, vad gott! Den här tipsade jag om i min förra video. Men den tåls att tipsas om igen, för det är så jäkla gott med potatisgratäng. No, mitt batteri börjar blinka redan. Satan! Vegansk? Jag ska faktiskt ta två såna här, de är så goda. Men de här marknadsför sig ju som veganska. De här har jag aldrig sett tidigare, men de är veganska. Och här borta, jag har ju visat er tidigare att de här grytorna från Spoons, fransk gryta, asiatisk currygryta, italiensk gryta, marokkansk gryta, alla de där är veganska. Men jag såg att de hade en nyhet. Kolla här. Ramengryta. Veganvänlig. Och så är det mjölkfri med små spenar där. Jättespännande. Här verkar vara en annan nyhet. Nej, det är bara ny design från Spoons. Japansk soppa. Alltså hörni, det finns så mycket veganska färdigsoppor. Nu visade jag er långt ifrån alla. För att jag vet, i den senaste videon som jag gjorde så visade jag väldigt många soppor. Säkert. Kan ha varit 10. Kan ha varit 10. Nej, men ni förstår inte hur taggad jag är på att jag har hittat den här. Jag har saknat gulaschsoppa så mycket sedan jag blev vegan. Och här finns, alltså Felix har gjort en ny, färdig veggie gulaschsop. Yes! Här har du veganska pizzakit och vegansk smördeg. Åh, skulle gärna vilja haft en vegansk paj, men jag känner inte till någon. Här har ni en vegansk kaviar. Tyvärr är den jätteäcklig i min mun, men i din mun kanske den är jättegod. Ärtsoppa är underskattat, hörni. Det är ju så gott. Och den här är vegansk. Inte den här. Den innehåller fläsk. Fläsk är inte vegansk. Fan också, hörni. Kameran dog, så nu måste jag filma resten på mobilen. Men här har ni vegan heaven. Man skulle kunna tro att allting är veganskt här. Jag ska visa er lite bättre. Den här hyllan. Men det är det inte. Kolla, här står det ju vego, vego, vego. Så man tror ju, men då är väl allting veganskt. Nej, inte den här. Till exempel. Jag får med att det här innehåller ägg. Ja, där ser ni. Äggvita. Lurigt. Och äggvita är ju inte vegan. Så att allting i den här hyllan är inte veganskt bara för att det står vego. Men det är åtminstone vegetariskt. Flora växtbaserad. Den har till och med en veganmärkning där på botten. Cell. Också vegansk. Den här är vegansk. Den är vegansk. Den här är vegansk. Den är vegansk. Den är vegansk. Wow. Vad mycket vegansk. Den här är också vegansk. Det här visade jag er sist. Men all sån här tacosås. Typ all tacosås. Alltså det är vegansk. Det som inte är veganskt är ju såklart. Eller såklart och såklart. Men typ sån här nach. Alltså cheese. Cheese dip. Ost dip är inte veganskt. För det innehåller ost. Och ost kommer från kossan. Men sån här vanlig tacosås. Vegansk. Sån här bröd är oftast veganska också. Majs är vegansk. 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 Sån här tapenad är vegansk. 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 Jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Couscous. Jag vet inte vad det är. Men vegansk är det i alla fall. Den här tomatsoppan från Knorr är vegansk. Felix Barbecue Sweet and Smoky. Den är faktiskt jättegod tycker jag. Den är vegansk. Åh gud vad gott. De här vegetariska vårrullar. De är veganska. Alla umps produkter är veganska. Men de här har inte jag testat ännu. Deras pizzor. Det lär ju vara hur gott som helst. Jag letar efter sån här Asiabox. Eller vad de heter. Men de verkar inte ha det på den här ICA. Jag lägger in en bild här. Den är vegansk. Jag funderar på om vi ska ta en titt på lite godis. Och sen är butiken slut. Vegan. Den här. Den. Den där. Joyce. Den är vegansk. De här från Oatly. Oj. Och där från Ben & Jerry. Ni ser att det är veganmärkning där. Det där lilla V-et. Jag skulle ju kunna gå över på andra sidan. Men de är också veganska. Och den här. Veggie Veggie. Vegansk. Det här är lite gosigt. Popcorn med smör smak.
Men de innehåller ingen smör, de är veganska. Djungelvrål. Oops. Och det här tycker jag är något av det sjukaste. Pringles bacon chips. De är veganska. Och hörni, jag tror att det får avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var intressant och matnyttig i något ordet jag söker. Undrar om jag ska prova dem där. Bacon chips. Jag vet inte. Om ni har lagt märke till att jag har väldigt utvuxna ögonbryn i den här videon så stämmer det. Och jag vill inte prata om det. Vi ses. Jag ska gå till Felicia som ska fixa. Vi ses i nästa video. Puss och kram.